Det är viktigt att komma ihåg, bakom oss alla, vi är hundratals som möts här i kyrkan, så är den här typen av personlig berättelse. Personligt, så här gick det till. Hörrni, jag ska tala lite grann om Guds ledning, eller hur Gud aldrig ger upp med oss. Det är mitt ämne idag. Och jag kan väl börja med att berätta och inleda. Det är precis, kartboken åkte igen med en smäll. Mitt framför Colosseum i Rom så tappade den kära hustrun totalt humöret. Så det kan hända, det har knappt hänt innan, men så var det. Där och då, precis då, så gick gränsen för tjafset om bästa vägen till boendet vi skulle till i centrala Rom. Bilen tvärstannar naturligtvis, var ska vi åka? Och det var bara så att den tålmodiga kartläsaren fick bara nog, så var det. Det var ju så naturligtvis att det varit en viss ödesmättad stämning med den här hela kolosseumfasaden i bakgrunden. Så såg det ut. Och det var på något vis, inte på något sätt att gladiatorspelen där inne var ungefär som i bilen, inte alls. Inga likheter, men en viss ödesmättnad, så var det. Och åskådarna i baksätet, de hade ju ögon så här. De hade ju aldrig varit med om det här på det sättet. Så såg det ut. Och moderns vanligtvis timida bestämdhet nådde höjder och intensitet som tidigare aldrig hade inträffat. Så var det. Men trots det, att det var ett visst drama i själva kupén, så var det ändå så att det som stannar i minnet är svärmen utav ilskna italienare. De tutar och väser och hytter och berättar för vikingarna där i bilen att så där får de inte göra. Det är liksom precis, det är ingen tvekan om, ni vet, sådana här vespor. Ordet vespa betyder geting på italienska. Och de kom liksom som en hel svärm omringade. Och tutade och fäktade och gapade och skrek en enda kakafoni. Och man stannar liksom inte ostraffat i centrala Rom, staden dit alla vägar bär. Ungefär det här är situationen, och det där redde ut sig, så kan man ju säga. Men hörni, det är så att varje kris, om man nu kan kalla det där, den har ju på något vis en möjlighet med sig. Och helt plötsligt så var det möjligt hemma med helt nya budgetprioriteringar. Det som tidigare var absolut en fullständigt onödig utgift, totalt otänkbar, därför att sådana här tekniska prylar, det behövs inte, nämligen att köpa en GPS. Den var helt plötsligt helt självklar. Så det gick liksom att förhandla om det där. Och någon av de här allra första GPS-versionerna, de köpte vi. Och sen dess har ju allting löst. Det kanske andra som känner igen sig det, men så var det. Det löste sig. Och på något vis så blev nästan den där GPS-rösten, det blev en gammal bekant. Vi hade till och med ett smeknamn på GPS-en. Den kallar vi för tjatoxen. För den gav sig aldrig. Den tjatar och tjatar och tjatar. Och precis när vilken kartläsare som helst ger upp, så bara fortsätter GPS-en att tjata. Den fortsätter likadant. Precis liksom så, kör man fel så säger den, beräknar en ny rutt. Och så kommer den till nästa och så tjatar den vidare. Sväng vänster. I rondellen tag tredje avfarten. Den bara fortsätter ju. Hela tiden så här. Och så funkar ju det här ground positioning system. Det liksom bara rullar på så att säga. Beräknar ny rutt. Och det kanske är så att det är lite vanvördigt att jämföra Guds ledning med en GPS. Men jag gör ändå det. Och vi ska läsa några bibelord om det här. Det finns likheter med Guds vägledning. Ibland så är det ju så att vi läser om Gud så som vore det mänskliga. Det är ofullkomliga. Och samtidigt så ser vi att det inte så Gud själv beskrivs. Vi får lätt för oss att Guds ledning i våra liv skulle vara beroende på om vi kör fel eller inte. Och det här det kommer in, det som är inbyggt i det här positioneringssystemet, nämligen att när vi kör fel, då börjar Gud om igen. Beräknar ny rutt. Det är så det ser ut. I Saltaren, den 25:e salmen där, och det läser jag från vers 12, där står det så här. Och jag läser också 13 versen. Den som fruktar Herren får undervisning av honom om den väg han ska välja. Hans själ ska bo i det goda och hans efterkommande ska ärva landet. Herren umgås förtroligt med dem som fruktar honom. Sitt förbund gör han känt för dem. Den som fruktar Herren får undervisning om den väg han ska välja.
Det vill säga, när man tar till sig, när man kommer till tro, så kan det vara precis det vi hörde nyss här. Det kan vara bubbla som en Coca-Cola inuti eller vad som. Det finns en vägledning. Man dras tillbaka gång på gång till det här som Gud vill. Det vill säga, och här har du likheten då. Gud ger aldrig upp om en människa. Det är aldrig så att vi har tagit fel väg och därmed är omöjligt förlorade. Gud ger aldrig upp när det gäller oss. Det finns en textrad i Bibeln som säger så här: vi gick alla vilse som får. Var och en tog sin egen väg. Vi gick alla vilse som får. När vi kör så att säga i livet, så är det så att Herren vill vägleda. Och är det så att vi väljer fel, med berått mod kör fel, eller har för oss någonting som visar sig bli galet, om vi kör i 110 på motorvägen och missar en avtag, ja, då börjar Gud om igen och så säger han så här: beräknar en ny rutt. Tag nästa avfart till höger. Det är så det fungerar. Medan vi intalar oss att Gud ger upp. Det finns någon föreställning som ligger nära oss, nämligen att vi måste prestera Guds omsorg. Vi måste på något sätt ha lyckats och gjort några svängar rätt i livet. Då kan han börja leda oss. Så är det inte. Utan det är precis som med mekanisk GPS-vägledning. Den tar alltid oss från den punkt vi befinner oss. När du har satt in målet, och det är givet, det kommer fram gång på gång här, det är evigheten och himlen, så kommer det hela tiden att vara så att den beräknar ny rutt tills du är framme. Så Gud kommer aldrig att överge dig därför att du gjorde fel, sa fel, tänkte fel, hamnade i fel situation på något sätt. Utan Gud talar ständigt in i en människas liv. Det stannar inte när vi gör fel. Gud talar på väldigt många olika sätt. Det primära är att han talar genom Bibeln. Det är därför kristna och bibeltroende ständigt läser Bibeln. Det är inte så att jag en gång för alla tentade av de där böckerna och så är det klart. Och sen kan jag på något vis bilda mig egna uppfattningar om det mesta. Nej, så funkar det inte. Utan vi vet att Gud som inspirerade, det står att människor drivna utav helig ande, de talade inspiration, alltså inandat utav ande. Samma ord som inandades utav Gud själv. Samma ande finns med när vi läser. Det vill säga, bibelläsandet är ett sätt som Gud talar. Han talar också genom andra människor. Det är så Gud gör. Det är ganska sällan Guds röst kommer hörbar. Det har hänt och Bibeln har exempel på det. Men det vanligaste är att Gud talar genom andra människor. Det kan vara så i den här miljön som vi är här att det var inte något speciellt den där gudstjänsten en vanlig söndag i Pingstkyrkan som var liksom ett tilltal, några rader. Men det var som att det hände någonting i gemenskapen. Det fanns en gemenskap där jag trodde jag skulle bli utkastad. Ungefär så var ju vittnesbördet här för en stund sedan av en av de som döptes. Men så fanns det en öppen famn. Och så är det tilltal. Gud talar på det sättet. Gud talar genom det profetiska. Det vill säga att det finns en kunskap, ett innehåll i det som sägs. Som inte omedelbart går att säga, ja men det här var perfekt. Men när tiden går, så kan vi konstatera att det där som någon förmedlade, det där som sades, det var en berättelse om det som skulle hända i mitt liv. Och så helt plötsligt så förstår man ju, Gud bryr sig. Gud talar in i varje situation. Jag tror nästan alla människor som har en gudsrelation levande kan relatera tillbaka till tillfällen när jag körde fel. Var det som om GPSen, som om Gud själv, ska jag säga God Positioning System istället, gjorde den här, jag beräknar om rutten, nästa avfart gör du så och så gör du så, så kommer du rätt så småningom. Det vill säga, det kommer aldrig budskapet från Gud att nu gjorde du fel, nu är det helt kört. Det händer inte. Utan går du in på en återvändsgränd så säger Gud, vänd om. Har du tagit fel avfart och säger han, tag nästa avfart.
På det sättet fungerar det. Gud leder oss alltid från punkten där vi befinner oss. Gud kan tala naturligtvis genom natur och skapelse. Det är stora och mäktiga, och helt plötsligt så finns det någon form av kontaktyta i en människas inre. Och så handlar det om någonting som är större än mig själv. Händelser och livssituationer. Det är någonting som jag är med om som gör att ögonen öppnas. Och helt plötsligt så hör jag någonting som är större än det som precis bara är för handen. Det finns en inre visshet och aning som Gud också använder. Det är någonting inom mig som inte i första hand går att kalkulera och säga intellektuellt, precis räkna hem alltihopa. Men jag har en mycket stark aning inom mig hur sanningen är. Gud talar också på det sättet. Guds karaktär och Guds attityd till oss, det beskrivs i psalm 103. Det ska jag läsa från. Jag läser 8 bit in i 9 versen där. Då står det så här: barmhärtig och nådig är Herren, sen till vrede och rik på kärlek. Han går inte ständigt till rätta med oss, hans vrede varar inte för evigt. Lägger du märke till att det står så? Gud själv går inte ständigt till rätta med oss. Lägger du märke till hur attityden är? När du och jag får för oss att nej, men nu körde jag så totalt galet. Jag kommer så vilse i livet. Jag hamnar fullständigt i fel kvarter. Då säger bara Gud, det här är rutten. Du tar dig ur det här. Så här gör du. Ta åt det hållet, åt det hållet. Se till att du håller tag i det här i ditt liv. Så kommer du att komma rätt. Det är bara att följa, för du kommer så småningom att komma till målet. Gud är inte sån att han ständigt klankar ner på oss. Det första du får höra när du har kört fel, det är inte nu körde du fel, stanna bilen. Det är inte så, utan det är beräkna ny rutt. Det kommer en ny väg. Det vill säga, Guds vilja med våra liv utgår inte från vår utgångspunkt, utan från vårt nu. Det vill säga, oavsett hur du startade, en dålig barndom är inte skäl att komma fel. En halvrisig tonårstid där allting bara strulade och du kom alldeles galet i fel gäng och allt vad det var. Det är inte skäl att du ska fortsätta att köra fel. Att du missade 3-4 avtag på vägen är inte skäl att du ska låta bli att köra rätt. Utan välj väg. Vid och bred är den väg, säger Jesus, som leder till fördärvet. Men det finns en smal väg. Det finns en medvetet vald väg som Gud pekar ut. Och den smala vägen i det här sammanhanget är att följa trons väg. Följa Bibeln som den säger. Guds plan i våra liv utgår inte från idealvägen som vi missade. Jag skulle önska jag kunde säga det så du kommer ihåg det ikväll också. Guds plan utgår inte från idealvägen du missade när du körde. Guds plan utgår alltid från tiden och platsen vi befinner oss just nu. Och det är en plan som ständigt omräknas och uppdateras. Som ständigt är där. För den som är i Kristus är alltså en ny skapelse. Det gamla är förgånget och något nytt har kommit. Det vill säga, det är inte så att du kom till Kristus, utan du är i Kristus. Det är inte så att du blev en ny skapelse, du är en ny skapelse. Oavsett hur det såg ut där du startade, oavsett vilket kvarter som var ditt utgångsläge, hur eländigt än var i ditt hem eller i uppväxten eller i skolan, eller det är aldrig skäl att säga nu slår jag av vägledningen, utan vägledningen fortsätter. Gud uppdaterar vägen. I Matteus 12 och där i vers 19 så står det om Jesus. Och det står att han alltid ger en utväg. Det är aldrig fördömande och nedlåtande. Så här står det. Han ska inte träta och ropa och ingen ska höra hans röst på gatorna. Han ska inte bryta av det knäckta strået eller släcka den tynande lågan. Utan han ska en dag föra rätten till seger. Och hans namn ska ge folken hopp. Han går alltså aldrig fram och släcker den tynande lågan. Utan han ser till istället att det brinner. Så du som har varit med om det här, att på något vis har det som är snett och fel har gjort att det håller på att slockna. Då säger Gud bara, nu räknar vi om rutten.
Nu får du kanske vända helt om för att så småningom komma rätt. Men han ger aldrig upp vägledningen. Struntar du i att ta den första justerade vägledningen när du har kört fel, ja, då räknar han om igen. Och struntar du i att ta den, ja, då räknar han om igen. Och låter du bli och gör så i flera år, så säger inte Gud, nu har du fått din chans, utan då säger han, beräkna ny rutt. Tag nästa avfart till vänster. Det vill säga, Gud ger aldrig upp med en människa. Han ska inte träta och ropa och på det sättet, utan istället för att knäcka det brutna strået eller släcka en tynande låga, så ger han chansen om och om igen. Det är ju så att vi tar fel väg. Det tror jag alla människor. Alla har gått vilse. Det var vad vi inledde med. Alla har gått vilse. Jag tror alla har den här erfarenheten av hur den egentligt rätta vägen, den tog vi inte, utan vi tog en annan. Som vi trodde var en genväg, som var en enklare väg, eller på något sätt. Tidsprioriteringarna, det är ofta ett sådant sammanhang. Där det viktiga får stå tillbaka för det viktigaste. Där till exempel jobbet och karriären får gå före relationen och familjen. Och de där vägskälen, de kommer ganska tätt, och ändå så är vi missar avfarten. Vi drar på i 130 på karriärvägen och det finns liksom inga avtag. Och så hamnar vi till slut i läget att vi på bästa motorväg kom fel. I samtal och själavård så sitter vi ganska ofta. Jag sitter ganska ofta i den typen av samtal. Jag är ju den åldern nu när jag talar med jämnåriga. Allt gick fantastiskt bra. Karriärmotorvägen, det bara rusade fram. Men det förfärliga är att jag upptäcker så småningom att motorvägen ledde fel. Det var inte där jag skulle vara. Då är det skönt att kunna säga, du, nu beräknas rutten om. Det är inte så att de där avtagen några år tillbaka som du borde ha tagit, att det gör att du är diskvalificerad, tvärsom. Istället så säger Gud, nu leder jag dig vidare. Du som har hamnat fel, karriärvalet, karriärval och yrkesväg. Du, då säger Gud, nu gör vi om. Nu gör vi annorlunda. Nu använder vi erfarenheten du har fått till det som en gång är tänkt. Och Gud räknar om ifrån punkten vi befinner oss i. Om du har hamnat i en vänkrets, i en jargong, där det finns människor som inte längre, du är i sammanhang där de inte talar tro och det goda. Du, det finns möjlighet att faktiskt få byta. Att få ett helt annat resesällskap. Du som tappade någonstans värderingarna, tappade fotfästet, började glida i livsstilsfrågor och tro. Där det inte längre var så kinkigt. Det var mycket viktigare att bli accepterad av omgivningen. Vara en i gänget i sammanhang som inte alls hade med tro att göra. Och det här förde med sig en värderingsförskjutning. Och så sitter du där helt plötsligt och alla vägskyltar visar att du är på väg fel. Du, tänk om den här gudstjänsten, live här i kyrkan eller via nätet, kunde få vara tillfället när Gud faktiskt får tala in i ditt liv. Det är dags att kalkulera om vägen. Återvänd till den väg du en gång började vandra. Det är intressant att se att den första kristna församlingen, när de skulle beskriva sig, så var inte ordet kristen där de hade, det vill säga en syftning på Kristus, utan det de sa var vägen. De kallades för vägens folk. Det vill säga, de uppfattade sin tro som att de var på vägen. Gud talade in i deras liv och ledde dem. Du som tidigare har varit feg, så fort tron kommer på tal, eller så fort det brinner till, så har du tagit en omväg. Eller stannat på en parkeringsplats, hållit dig undan på något sätt, så fort det brinner till. Du, det kan vara så att Herren vill kalkulera om vägen för dig. Det kanske är så att det ska vara mer frimodigt, våga tala om det ditt inre är fullt utav. Gud kalkylerar om vägen, men allt jag kan räkna upp utav felaktiga vägval, inget av dem säger, nu är du fördömd. Ingenting. Om än dina synder är blodröda, så kan Gud förändra det. Det kan bli vitt. Det kan vara total förändring i en människas liv, för han ger aldrig upp. Och det viktiga är, när Gud talar, när himmelen ger ett budskap till en människa, så är det alltid med en utväg i budskapet. Det kan du faktiskt se
Om du ska bedöma, är det här riktigt och sant? Är det den här förkunnaren, församlingen, sammanhanget, enskilda profetier, eller vad? Är det här korrekt? Ja, då kan du faktiskt mäta med att det bär Guds signatur. I meningen att det är inte bara en kalkyl om hur det är eller beskrivning hur det borde vara. Utan när Gud talar så beskriver han vägen mellan det som är och det som borde. Det vill säga Gud visar vägen. Så du kan vara helt lugn. Om det är någon som kommer och säger det borde vara helt annorlunda allting. Ja, det är nog rätt. Men det är inte Gud som talar om det inte också är så att välkommen, vi har en väg däråt. Om du har människor som i olika sammanhang talar in i ditt liv. Och talar på det sättet att du bara varje gång du kommer på bönegruppen så känner du hur det trycks ner. Eller varje gång du kommer i ett sammanhang så trycks det ner. Eller om du själv har fått det här på repeat. Att du ständigt ska beskriva hur andra borde vara. Du var försiktig där, för det har inte med Gud att göra. För när Gud talar så talar han om en utväg. Första Korintherbrevet 10 ska vi läsa. Därifrån mitten på 13:e versen. Då står det så här. Gud är trofast och ska inte låta er prövas över förmåga. När han sänder prövningen visar han er också en utväg så att ni kommer igenom den. Lägger du märke till hur det står? När Gud tillåter en prövning så är det inte bara så att han tillåter en prövning på grund av att vi har kört fel eller på något sätt. Nej, han visar också en utväg. Det kan bli nog så illa om vi kör alldeles galet. När vi totalt har hamnat fel med våra liv. Det kan bli tokigt. Men när Gud talar så säger han inte bara hur det borde vara. Han tillåter inte prövningen att komma med mindre än att också visa en utväg så att vi kommer igenom prövningen. Det är så Gud talar. Så var lugn. Om Gud talar in i ditt liv, ja, då finns det en uppmuntran. Vi beräknar om rutten. Och nästa tar du och kör på det här sättet. Nu ändrar du på det här. Det finns alltså någonting. Gud kan tala genom människor. Gud kan tala genom sitt eget ord. Lugnet fortsätter när Gud talar in i våra liv. När han sänder prövningen så visar han också en utväg så att vi kommer igenom den. Och det här sker utan minsta fördröjning. Omedelbart när vi passerar punkten där vi borde ha tagit en annan väg. Så säger Herren, nu börjar vi om. Nu räknar vi om. Kör fram till där och så vänder du. Eller ta nästa avfart så går du att ta den vägen också. För du ska så småningom till målet. Du ska inte ge upp. Du ska inte tänka att ja, men nu hamnar jag alldeles galet. Nu bara låter jag det här vara. Nej, istället så tar du upp och lyssnar till Guds röst, så kommer du att se att Gud för dig rätt. Du kan aldrig köra så vilse så att Gud inte kan leda dig rätt. Du kan aldrig komma så hopplöst fel ut i ditt liv så att det inte finns en väg till det Gud har tänkt. GPSen, den här familjemedlemmen, den säger alltid så här när man är framme. Nu är du framme vid din destination. Och så slocknar den. Då är det färdigt. Och så är det en liten flagga på, ni känner igen det här, ni som har en sån här GPS. Ungefär så. Nu är du framme vid din destination. Jag skulle vilja säga att på samma sätt som vi kan sätta in en adress och dit ska vi. På samma sätt har Herren lagt in en adress, en kod i våra liv som säger du ska till himlen. Det är inte så att Guds slutdestination är någonstans annorlunda för någon. Nej, det är alltid att du ska nå fram till slutdestinationen. Förr eller senare så kommer Herrens vägledning att säga välkommen hem, du gode och trogne tjänare. Med det målet så kan det ju vara så att vissa vägar inte alls passar. Det kan ju vara så att jag tyckte det skulle vara fantastiskt att ta den där i mänsklig mening lite vackrare vägen. Men Herrens vägledning säger något annat. Herren säger att du ska gå så här. Varför gör han det? Jo, därför att han har lagt in slutdestinationen. Slutdestinationen är lagd, det är himlen. Ingenting annat. Slutdestinationen är aldrig att det ska bli bra i kyrkan eller vi ska vara lite snällare med varann och vi ska vara lite miljövänliga. Allt det där är möjligtvis delmål.
Men det är aldrig slutmål. För slutmålet är att en gång träda fram inför Herren ren ifrån synd. För att man har tillåtit honom vägleda på ett sådant sätt att synden är utraderad. Och då säger det, när vi kommer in, när vi kliver över gränsen dit vi skulle, så säger Herren, nu är du vid slutdestinationen, nu är du framme. Väl gjort, du gode och trogne tjänare. Ja men Herre, det var ju så varför gjorde du så? Ja men ser du inte? Ser du inte varför? Det var ju kö på den vägen. Det var ju hopplöst att ta sig fram där. Och den var inte lämplig för dig. Jag tog dig precis rätt väg. Nu är du framme vid din destination. Så fungerar Gud. Han ger aldrig upp. Gud själv kommer inte med förebråelser, utan han kommer med utväg. Gud själv kommer inte med en analys som säger bara hur det borde vara, utan han säger så här ska du göra. Gud själv är full utav barmhärtighet. Han är trofast. Han kommer inte att tillåta att du prövas över förmåga. Sänder han prövningen så visar han utväg. Det är Guds natur. Så inuti dig och mig så finns det en vägledning. Det finns en mottagning, en beröringspunkt för att Gud talar in. Ibland säger Gud, försona dig med den som har något otalt med dig. Ta den vägen, ta det kvarteret och se till att det ordnas upp. Gud säger också, prioritera rätt. Låt tiden få vara som den ska vara, så kommer du så småningom rätt. Men alla misslyckade navigeringsförsök, de glömmer han i varje stund. Gud räknar inte med att det borde ha varit annorlunda. Vägen skulle ha varit kortare och du skulle ha kört lite mer skonsamt. Nej, inte alls. Utan vid varje punkt, och nu just nu, så är det en sån punkt. Nu kalkylerar Herren din väg. Och så säger han, så här ser det ut framöver. Det må ha varit så att du för karriärens skull har kört i 130 på motorvägen och kommit helt galet. Du, nu säger Herren, det finns en annan väg. Nu kalkylerar han om, och nu är det någonting annat. För så småningom ska du komma till din destination. Du är nu framme vid din destination. Varje kristen har någonting utav ett välbehag inom sig när man hör om himlen. Varför? Jo, det är ju det som är inprogrammerat. Det är ju det som Herren skapade dig och mig för. Vi är inte skapade för något annat. Vi skapade för att ta oss fram på vägen. Men slutmålet, det är tillsammans med Herren, ansikte mot ansikte. Och då kommer vi att förstå varför det var höger där och inte som jag trodde rakt fram. Eller varför det blev den vägen och inte den. Hur kom det sig att det blev det här resällskapet och inte det? Du, en dag ska du få svar på de frågorna. Men fram till den dagen, var noggrann med att lyssna. Var noggrann med att ta in. För Gud har inte gett upp när det gäller dig. Han kalkylerar om. Han startar om. Han börjar på nytt. Låt oss gå till rätta med varandra, säger texten. Att Herren säger, låt oss gå till rätta varandra. Om män era synder är blodröda så kan de bli vita. Det kalkyleras om, det görs om. Och nu ska vi bedja tillsammans. Vi är många här i kyrkan. Och då är det naturligtvis så att Herren leder var och en. Han leder oss till viss del gemensamt, men han leder också var och en personligt. Och som ett led i det så vill vi alltid ge tillfälle att bedja. Det tillhör det vi tror är väldigt viktigt, nämligen att du får bejaka. Kanske ställa in, styra om, göra annorlunda. Och då är de här bönestunderna viktiga. Är det så att du är här och det är första gången du bekänner dig som kristen, visa det alldeles strax genom att du räcker handen. Och du som har kommit hit med egentligen bara en enda sak, du vill ha förbön. Det här är tillfället när vi ber för människor. Och vi har sett så många få livet förändrade. Skulle vi göra vittnesbörd så skulle vi ha fullt av enskilda berättelser som är som den här vi alldeles hörde alldeles innan här. Om att det bubblade inom, tomrummet blev fyllt, någonting hände som gav en annan dimension. Så ser våra liv ut. Vi har hört när Herren säger, nu tar vi en ny väg, då gör vi något annat. Ska vi då böja våra huvuden både på läktaren och här nere. Och du som önskar personlig förbön, du visar det bara med att du räcker din hand. Nu ska vi be för er. Gud välsigne er som räcker händerna nu. Gud välsigne er. Herren vet vad som ligger bakom det här. Kanske är en ny väg, en ny växel, en ny inriktning. Då är Herren här. Gud välsigne er alla nu. I olika livssituationer, det kan jag förstå.
Men Herren har en väg. Var det någon ytterligare? Vi ska be för er också. Gud välsigne er. Vi ber för er. Nu ber vi, hörni. Tack Jesus för din nåd. Tack att du aldrig kommer med förebråelse eller hårda ord. Herre, tack att du alltid kallar och vägleder. Tack att du har nåd och barmhärtighet. Tack att du trots våra fel och brister alltid vill leda oss rätt. Tack Jesus för din nåd över oss. Tack att du välsignar den som har räckt sin hand. Du känner personliga situationer som ligger bakom. Du vet om avtag i livsvägen som skulle ha tagits eller aldrig har tagits. Herre, tack att du är här och du ger instruktion om framtiden. Herre, tack också för den stora dagen när vi ska ha nått destinationen för det som är våra liv. Tack Herre för din nåd över allt som du ger in i våra liv. Herre, tack för den som uppfattar en kallelse och ett vägval framöver. Tack att du ger kraft och styrka att gå där. Herre, tack att du också ger en total förlåtelse till den som har misstagit sig, som har syndat, som har kommit fel. Herre, tack att du kan förlåta och förändra och börja någonting helt nytt. Tack Jesus för att du hör bön. Amen.